Hej hej, idag var det dags för Far Cry 4 igen. Jag ska rädda gisslan. Fyra stycken och två minst måste överleva. Annars så kommer jag misslyckas. Men jag vet inte riktigt hur jag ska lyckas med det här, för det är lite... Det är inte bara en soldat som vaktar. Det är trots allt flera stycken. Man ska se det här. Nu ska vi se, nu har vi fått ihjäl två i alla fall. Men döda ditt lilla... Jaha, där var det en till, ja. Shit! Okej. Okay. Det är alltså jättemånga vakter. Eller ja, många, många är det kanske inte, men... Ah, just det. Så kan jag göra. Nu ska vi se. Nu ska vi försöka komma på något lite häftigt här. Nu ska vi göra något sånt här. Vi ska se om vi kan smyga oss fram. Smyga oss fram. Släng min köttbit. Inga djur verkar vara intresserade av betet. Nähä. Så, då fick vi två där. Då fick vi dem ganska snabbt där i alla fall. Nu är frågan hur vi ska lyckas få dem här inne då. Fick vi en till. Sen ska vi se vart den nästa. Vi ser vart nästa är. Vi smyger lite här. Och en till. Och en till. Åh, vi räddade alla! Yay! We did it! Vi lyckades rädda alla i gisslan. Det var ju mer än vad jag hade hoppats på nästan, måste jag säga. Jag tycker ni ska springa härifrån. Plånboken nästan full, men nu ni... Och så fick jag hicka. Jag räddade alltså alla fyra utan att någon upptäckte att jag kom. Vilket betydde att alla gisslan kunde fly. Yay! Jag ska bara söka igenom de här och se om det finns något gottigottigt på dem. Eller ja, det gör du säkert inte. Så, men vad bra. Då är frågan, vad ska vi hitta på nu då? Då ska vi se. Alltså, kartan här då. Är här. Då ska vi se.
Det jag kan göra är att försöka ta några fler sådana här klocktorn. Skulle jag försöka göra. Jag skulle försöka ta... De här är väldigt svåra ensamma att ta. Det är alltså fästningar. Det där ska vi sätta en sån där riktmärke på, för där ska vi åka och ta. Färdigheter. Något då som man kan fylla på något man kan göra lite bättre så här. Man kan bli bättre på olika saker. Det kan man då köpa för färdighetspoäng. Jag har köpt så mycket jag kan. Kan inte köpa mycket mer uppgraderingar. För det är vissa saker jag måste klara av innan jag kan gå vidare här. Som här till exempel. Döda tre fiender med vanligt överfall. En återstår. Klara en av racinguppgifter. Okej, racinguppgifter. Klara även beväpnad eskort. Klara av en beväpnad eskort. Okej, det här ska kanske inte vara så jättesvårt. Plånboken skulle jag vilja göra större, men då måste jag döda noshörningar. Tre noshörningar. Tre noshörningar. Betesväskan. Då ska jag alltså döda tre björnar till. Tre snöleoparder för att kunna göra en tyngre ammunitionsväska. En noshörning till för att ha en sprängmedelsväska större. Det kan ju ta ett tag till. Men vi ska se. Vi ska ta några klocktorn till i alla fall, tänkte jag. Nu ska vi följa den här markeringen jag satte ut då. Det är lite skillnad på att köra bil i det här spelet gentemot att köra på GTA till exempel eller dylikt. Det funkar. Det är lite svårt som sagt var, men... Nu ska vi se. Nu ska jag alltså åka till det här klocktornet jag satte ut en vägvisare till. Det är om 1 kilometer. Jag satt och tittade när min son spelade det här spelet på 360 och tyckte att det var... såg inte lätt ut alltså, eller så här jättemycket krångligt. Fast nu när man har spelat ett par gånger så tycker man det faktiskt är riktigt roligt. Det är verkligen inte bara springa fram och mörsa på, utan det är lite så här sneaky. Och det tycker vi om. Smyga. Sen är det lite roligt att man kan gå och jaga och sådana där grejer också. Det är att det blir lite roligare också. Vi ses så jag inte kör på de här bara. För att vara vänner. Du. Här kommer de och tutar. Det var lite komiskt för det var en bil jag körde förut. Den hade samma tuta som på GTA. Nu ska vi se. Nu ska vi alltså upp där upp på berget. Det här kan bli lite spännande. Aha, det var inte svårare än så här kanske. Det är mycket klättra, det är mycket skjuta, det är mycket smyga. Aha, var ska vi nu då? Dit upp ska vi.
Det är lite sådär småkrångligt, fast som sagt var det kul. Det som är farligast i det här spelet tycker jag är alla vilda djuren. De är inte roliga. Alltså det är fruktansvärt vad de är jobbiga. Kommer loss där, så. Det är lite så här Tarzan svinga och... Ska vi se hur Frank kommer upp dit då. Där kanske. Nej, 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 nej. Jag halkar ner. Så jäkla typiskt. Aha. Hur fasen kom jag upp där nu igen då? Ah. Sen är det lite otäckt här med, för det är en massa krokodiler och sånt där i vattnet, vilket inte gör saken mycket roligare heller. Nu kan man jaga de här getterna, fast det... Ja. Nu ska vi vara snälla mot dem, för jag har nog det jag behöver, tror jag. Men jag vill komma upp. Oh shit. Okej. Aj! Varför gjorde jag så där för? Det här var inte det lättaste stället att ta sig upp på, hörni. Hur fan ska jag komma upp där då? Ska jag svinga mig runt hela jädra? Det här tycker vi inte om. Dirkat hem. Jag fick honom med pilbågen på sånt jäkla håll. Det är lite kul. Men nu vill jag ju komma upp. Jag vill komma upp till det här jädra tornet. Ja, spring med getabockar. Oh shit! Där var ju stup rätt nere. Men hur fan ska man komma upp här då? Det måste ju finnas någon smidigare väg. Hur fasen ska jag komma upp där? Jag ser det ju där uppe. Jag
Jag måste försöka härifrån någonstans då. Jag ska se. Washi. Oj, oj. Där uppe är det, men hur flän ska jag komma dit upp? Jag ser liksom inte vart jag ska. Där kanske jag kan klättra. Åh! Oh shit! Det där gick ju... Det var nästan lite för... Otäckt måste jag säga. Hur oh, här kan jag gå, här kan jag gå. Här kan jag gå, här kan jag gå. Nu kommer jag upp inuti tornet tror jag. Nu är jag här uppe i alla fall. Är det några fiender här då? Nej. De där är inte fiender. Jaha. Nu ska vi se. Hur fan ska jag komma upp där då? Det kanske är invändigt då? Kan det vara invändigt jag ska upp här? Aha, där var jag skulle upp. Så. Så klättrar vi där. Klättrar vi upp där. Kom vi upp där. Sköt vi sönder den. Och så... Jaha. Var vi inne på samma jävla ställen då? Vad fan ska jag gå nu då? Var ska jag nu då? Där ska jag upp kanske. Där ska jag upp. Så skulle jag upp där. Då blir jag här uppe. Så klättrar vi dit upp. Och sen ska vi... Jag
skötsande glödlampan. Det gick inte. Sen får man gå så försiktigt för det här är gammalt. Så man inte ramlar ner och bryter ben av sig. Wow. Åh, så upp där. Upp här. Ska jag in här då? Det är så högt upp. Det är högt upp. Man får inte höjdskräck. Åh, hej. Där kom jag upp. Read. Läs. Okej. Ah, vi slår sönder den här radioanläggningen. 8 av 17 torn klarade. Klocktorn. Det är bra. Då låser man ju upp delar av kartan när man klarar så här då. Oh shit. Då har jag alltså låst upp ett klocktorn till. Vilket är bra. Vilket är riktigt bra. Det jag ska göra nu då är ju att ta mig ner någonstans. Då är frågan om jag ska ta mig ner där. Eller om jag ska ta mig ner ja, där. Jag tror vi tar oss ner här. För vi har nämligen en sån här poster där vi skulle ha ner. Vad har vi där uppe? Det gör vi så här. Då brände vi upp den. Så. Och sen kan vi ta en sån här då. Eller kopiet kanske. Innan vi flyger nu så vi bara se vart vi ska åt någonstans nu då. Varåt ska vi? Nu ska vi se kartan. Oj. Där har vi låst upp nu. Vi kan ta... Vad är det här då? Tibirisk varg. Makak. Vildhund. Ska vi se om vi kan ta ett klocktorn till då? Ska vi ta det eller ska vi ta... Ja, jag tror vi tar det där klocktornet. Nu ska vi se. Stig. Oj. Ja. Sjunk med B. Och skjut. Kunde visst inte flyga så där jättehögt, märkte jag. Men nu närmar vi oss i alla fall klocktornet här.
Vända om farligt. Aha. Wow, shit vad de pangar. Det där gillar vi inte. Varför pangar de på mig? Nu kommer det pipa igen. Ända där uppe är det där tornet. Vi får se om vi kommer upp till det här då. Nähä. Det gick inte att flyga upp där, nä. Ska vi se om vi kan... Vad fan. Dit upp gick inte ta sig alltså. Okej. Vi får ändra färdriktning. Vi får ta ett annat ställe. Det är inget annat. Det är inget annat. Vi får testa något annat. Därför att ta mig med bil eller någonting upp tror jag. Det kan tydligen inte flyga så högt. Samtidigt som om jag flög här så var det ju uppenbarligen lite farligt område. Se om vi kan flyga den här vägen då. Gillar ni såna här klipp så får ni jättegärna trycka tumme upp. Och följ min kanal En Kopp Gaming så boomar ni inget sånt här. Det lovar jag. Det här var faktiskt riktigt roligt det här spelet. Så det kommer bli mer spelandes av det här, det kan jag lova. Nu ska vi se, kommer vi upp här då? Kanske måste ta... Oh! Ja, nej, det får nog bli att ta sig upp den här vägen, tror jag. Så vi får göra så här. Vi får ta oss upp här. Och sen får vi ta nästa utpost i nästa klipp. För det här var... Jaha. Och hur ska jag ta mig vidare här då? Wow. Wow. Did I do that? Vad är det här då? Ryggsäcken nästan full. Här in ska jag sen. Men jag tror vi får göra så här. Det här får bli nästa klipp. Tack för att ni tittat. Som sagt, tumma jättegärna upp och följ min kanal En Kopp Gaming så ses vi nästa gång. Ha det bra. Hej då.